tillbaka här hos jordbruksmotor och ska montera variator-kit från SVI. Då sätter vi justerbara ramper, byter helix och byter primär- och sekundärfjäder. Så ni får hänga med så får ni se hur det ser ut när vi byter lite variator-grejer. Så här ser det alltid ut när man åker med tullen. Vad fan har du gjort? Inte som planerat. Fick du för fan vid en sten? Ja, det var ju bara här. Men... sitter du här mellan två stenar du? Ja. Trivs du där? Ja. Oh, jävlar. Dagens fastkörning. Vad säger du tullen? Är du trött nu? Han gick ju bra original, men han gjorde susen med variatkittet. Är du med? Dagen till. Ja, nu var det helt okej före. Snöar gör det då. Det är kanon. Ja. Vi hörs. Jajamän. Jag ska byta bort BMW nu mot en... Ska man åka mjukare hemma i alla fall, tror jag.